Hej och hjärtligt välkomna till det här webbinariet som vi kallar för Så tar vi nästa steg i hållbar utveckling. Jag heter Gunilla Grahn Hinnfors och arbetar i vanliga fall med stadsutvecklingsfrågor här på Handelskammaren. Allra först så tänkte jag puffa för ett par intressanta seminarier. Kan vänta lite med panelen, som vi har i april. Den 15 april så kör vi How to align your business to a net zero economy. Och det kör vi tillsammans med Carbon Trust som är en global konsult inom hållbarhetsfrågor. Det var 15 april. 21 april, då blir det mycket om elektrifiering. Västsverige är ju en spännande elektrifieringsregion. Vi har utveckling av forskning kring elektriska bilar, båtar, flyg, cyklar, allt möjligt. Och det, på det seminariet så kommer bland annat energiminister Anders Ygeman att vara med. Så gå in och kolla på hemsidan och anmäl er där. Det var alltså 15 april och 21 april. Men nu till dagens ämne. Vi ser ju ett stort intresse från våra medlemsföretag när det gäller hållbar utveckling och ekologisk hållbarhet, cirkulär ekonomi, alla de här frågorna. Men också en ganska stor vilsenhet bland en del. De stora och en del riktigt små, de har ju redan tagit de här stegen. Men det finns ändå många som undrar hur kommer lagstiftningen att se ut? Hur ska just jag och mitt företag ta de här första stegen? Och vad är det egentligen som kommer att gälla och vad är det som gör skillnad på riktigt? Och just nu så händer det väldigt mycket spännande inom den här sektorn. Vi ser till exempel hur flera olika företag, både i Sverige och Norge, nu försöker bli först med att göra fossilfritt stål. Det tycker jag är en sådär, alltså väldigt spännande grej. SSAB i Sverige släpper ut 14% av vårt totala CO2-utsläpp, så att det skulle ju verkligen göra skillnad. Det är alltså lika mycket som 2,5 miljoner Thailandsresor, bara så man kan få en aning så. Vi får se hur det går med det, men det kommer inte räcka ens det, utan vi behöver ju ta många fler steg. Och här i Västsverige så är det ju flera stora företag, bland annat Volvobolagen, Skanska, Preem, Göteborg Energi och andra som då jobbar med hållbarhetsfrågor. Och Göteborgs stad har precis skrivit under något som kallas klimatkontrakt 2030. Det ska vi få veta mycket mer om. Vi ska också prata om cirkulära affärsmetoder eller cirkulär ekonomi överhuvudtaget. Vi ska prata om social hållbarhet, för det är också en del i hållbarhetsfrågorna. Och så har vi ju det här med coronan då. Det har ju både accelererat en del utveckling som redan var på gång och verkligen blottlagt skillnaderna. Och där kommer ju de här sociala frågorna in då. Så de teman vi tänker ta upp, det handlar om cirkulär omställning, social hållbarhet och hållbara affärsmodeller. Och då ska jag säga hjärtligt välkommen till vår eminenta panel. Och vi har tre här i rummet. Det är ju inte så många fler i rummet, men det är däremot så är det 300 som har anmält sig. Så att det är ju väldigt roligt. Det visar ju också på intresset för de här frågorna. Och vi har en med oss på länk. Så jag tänker att ni får presentera er med namn och med vad ni gör. Josefina kan starta. Ja, Josefina Salén från RISE. Jobbar med sustainable business och implementerar forskning kring cirkulär omställning. Palle Stenberg heter jag. Idag företräder jag New Jeans och vi har som mål att vara världens mest hållbara företag inom vårt segment. Jag tror vi är det redan idag faktiskt, men vi vill gärna bibehålla den positionen. Ja. Och jag heter Andrea Papte-Persti. Jag jobbar på Skanska och på en enhet som heter Hållbar affärsutveckling. Där har vi fokus på grön och social hållbarhet ihop med klimatomställningen. Och jag har med fokus på vår verksamhet här i väst och syd. Tackar så mycket. Då kör vi väl igång. Jag tänkte att ni var och en ska få några minuter och utveckla
lite om ert område. Så om vi börjar med Josefina, det här med cirkulär affärsmodell. Vad är det mer exakt för den som inte vet? Och hur jobbar ni på RISE med de här frågorna? Mm. Jo, det är ju fint att få ett tillfälle att säga hur vi definierar vad cirkulär ekonomi är, eftersom det finns väldigt många definitioner och många bara sätter ett likhetstecken med hållbarhet, och då kan det bli lite galet. Jag tycker det är bra att ha ett fokus på E-et, på ekonomi i det hela. Så vi brukar kortfattat säga att det handlar om värdebevarande. Och faktiskt en hållbarhetschef i ett stort svenskt industriföretag sa att cirkulär ekonomi, det handlar om att spara pengar, tjäna pengar och minska risk. Och dessutom bidrar vi då till att vi får en ökad ekologisk hållbarhet genom att göra det. Och jag tyckte det var ganska bra, för att för många företag så är det ju det. Det är det man håller på med. Så det är inte så himla stor skillnad. Det är bara det att man måste göra det radikalt mycket mer och därmed på andra sätt än vad vi gör idag. Mätmässigt kan man säga att vi behöver nyttja våra resurser mellan 5 och 8 gånger mer än vad vi gör idag fram till 2030. Sen har vi mer att göra efter det. Men det är och det kan man tänka, det måste ju vara massa pengar i detta. För det är ett enormt slöseri om vi kan öka detta. Och det finns ganska mycket forskning som visar på att det kan vi göra. Och vad handlar det om? Vi brukar prata om 3 dimensioner. Det är som en trebent pall. Man kan inte köra en grej. Man måste jobba med alla 3 delar. De är i konflikt ibland. Men vi måste jobba med att produkter lever mycket, mycket längre än vad de gör idag. Vi måste designa dem för det, och vi måste liksom göra det så att de kan leverera värde under mycket längre tid än vad de gör idag. De måste nyttjas radikalt mycket mer idag. Du var inne på bilar, och alla vet idag att en bil används liksom i snitt 5% av tiden, och det är ju liksom väldigt mycket material för väldigt lite effekt. Och fastigheter är också ett sådant exempel, men det finns mycket annat. Kläder också säkert då. Och sen så när då, och det är egentligen de 2 delarna man ska jobba med. Göra grejer som håller så länge som möjligt, leverera värde så länge som möjligt, och att de då under den tiden nyttjas så mycket som möjligt. Sen i slutändan, när det inte går att göra någonting i något format av de här, när jeansen har blivit shorts och det har blivit knälappar eller små leksaker eller något till slut liksom. Då kan man liksom titta på hur ska vi cirkulera det här materialet för att kunna sätta det i nytta igen. Så att ibland kan man tänka sig att cirkulär ekonomi handlar om att något ska cirkulera, och gärna cirkulera snabbt liksom, men det är ju egentligen precis tvärtom. Så de 3 delarna, det vill jag egentligen föra med. Kan man jobba med långlivat och nyttja grejerna och sen att till slut återcirkulera, då får vi en fungerande cirkulär ekonomi. Och det är ju också i den här långlivade och nyttjande delen som de största pengarna ligger. Det är ju där som det finns mycket affärspotential, beroende på hur man jobbar med sina affärsmodeller och hur man nyttjar materialet. Mm. Så det är väl det. Och sen kan jag väl bara säga det, att alltså vilket företag, det handlar om konkurrenskraft, vilket företag finns om 10 år som inte jobbar med de här frågorna väldigt, väldigt aktivt. Man kan inte överleva på sikt. Alltså det är ju helt, det är jag inte riktigt säker på att alla företag riktigt ser. Nej, det kan vi komma tillbaka till. Alltså, värdebevarande, det tycker jag var ett jättebra ord att ta med sig in. Men det är ju liksom många har ju byggt sina affärsmodeller ändå på att man ska köpa nytt. Ja. Alltså, modeindustrin är ju ett lysande exempel på varje vår och höst så ska man byta garderob om man liksom är så. Och att ställa om det, kan alla jobba cirkulärt? Ja, det tror jag. Det handlar ju om att hur man gör det. Men jag tror verkligen inte att företag kommer att överleva om man inte kan göra detta. Nej. Men det är klart att det ibland är det svårt och det gör ont. Och det är antagligen svårare att ställa om än att börja om från början. Det vi har forskat mycket på just det här företaget som den här omställningsprocessen. Och hur ser det ut? Hur organiserar man sig? Och vilka utmaningar finns med det? Och det är ju komplext, för man är så van vid att tjäna pengar idag. Det är ju det som är vårt största problem. Det är ju att företag tjänar pengar jättebra på det som vi gör idag. Varför ska man ändra sig då? Och det är ju först när man kan visa att det finns mer pengar i den andra. Det tror vi är det mest effektiva moroten för företaget att ställa om. Då. Sen så finns det också den att man vill gärna jobba på företag som Newdy, som har det i hjärtat och i själen och inte bara gör det för pengarna. Mm. Där finns ju säkerligen en väldigt viktig
viktig del också. Liksom, att det finns en, mer och mer så för att attrahera arbetskraft så behöver man jobba med det av den anledningen också. Ja, men precis. Så det. Men ja. Jag tänker, jag har, idag apropå kläder så har jag på mig kläder från ett företag som heter Hack Your Closet där man abonnerar på, på second hand kläder. Mm. Så då kan man abonnera så får man varje månad liksom ett paket och det är ju kläder som någon annan, det är bara second hand kläder men det är liksom kläder som någon annan har använt tidigare då. Och då är ju de kanske inte designade för det men de nyttjas ju under mycket längre tid i alla fall. Så de jobbar liksom med den delen då. Och kan ju samarbeta med andra aktörer så att ska man ställa om så är väl nyckeln väldigt mycket att jobba med andra. Ja. Det ja. Tror jag i alla fall. Det, jag vet inte vad ni säger men det är det vi ser att det är det som man blir stark på. Ja, men vi kommer tillbaka till det här just med hur man kan samarbeta och hur affärsmodellen är jättespännande, men värdebevarande, det är alltså så vi ska tänka. Mm. Och sen får ni jättegärna ställa frågor också. Vi har en chatt, jag har en kollega med mig, Janina, som, nej Jana, men ursäkta, som kommer att moderera er där och har vi redan en fråga? Jag har redan fått in en fråga här och det är gällande just det som vi pratar om nu. Ja. Och det är Bo Norman som skriver att bra med ett långlivat, bra med att långlivat blir tydligt mål inom cirkulär ekonomi. Men går det att klara av den omställningen utan att radikalt minska flöden av både material och konsumtion? Ja, det är ju, precis, konsumtion är ju det här härliga ordet. Det som vi brukar säga enkelt så handlar det ju om att istället sälja en funktion istället för att sälja en produkt. Det är ju det som det handlar om i stor del där då. Att för att hur ska man tjäna pengar på någonting? Ja, då är det ju att man, för om vi idag tjänar pengar på att sälja en grej, då kommer det alltid att vara så att man behöver tillverka mer för att sälja mer, om det är det som är målet för företag. De flesta företag har ju någon form av sådant mål. Mm. Inte alla, men väldigt, väldigt många. Och då handlar det om att kan man sälja eller ge tillgång till det här värdet som produkten levererar på andra sätt än att sälja grejen. Mm. Då finns det ett incitament för den som har tillverkat den att den ska hålla så länge som möjligt. Men att, jag brukar säga att det är ju, om man istället tillverkar en sak och kan sälja den 5 gånger istället för att tillverka 5 grejer och sälja dem 5 gånger så har man ju, det finns ju ganska uppenbart mer pengar i det och då använder man mindre resurser. Så att det handlar, det är det vi snackar om, affärsmodellen är ju väldigt mycket rätt att sälja en. Mm. Väldigt ofta blir det kopplat till att sälja en funktion istället för en produkt. Och där har vi ju exempel, till exempel SKF och nu Volvo Cars som försöker liksom, ge sig in i detta med att sälja funktion istället för produkt. Ja, och som har velat göra det säkert länge, men nu finns det helt andra förutsättningar att göra det för att det finns tekniska möjligheter att göra det lönsamt på ett annat sätt. Precis. Ja, och där har vi ju digitaliseringar också. Jag tänkte, Palle, Nudy, ni jobbar ju inte bara med det cirkulära. Det gör ni verkligen också. Och det är, om man tänker på modeindustrin har och kläd textil. Det är ju en ganska stor utsläppare av allt möjligt. Men ni jobbar ju också med sociala frågor. Både här hemma och globalt. Kan inte du berätta lite mer om det? Det är spännande. För det första behöver jag ta oss tillbaka 20 år i tiden väldigt snabbt. Men vi startade ju som en motreaktion till branschen. Vi hade ju mycket jeans och denim erfarenhet sen tidigare. Vi som var med från början och vi tyckte det, liksom, det handlade bara om slit och släng och sälja. Det fanns liksom ingen själ kvar i de här få varumärkena som vi ansåg att det fanns på den tiden. Det finns massa jeansvarumärken idag. Och när vi träffades på ett café i Vasastan, då, jag, Joakim och Maria, då sa vi att vi ska starta ett eget varumärke. Och det ska vara alla som jobbar med våran produkt, var de än befinner sig i världen, ska ha det bra. Lika bra som man själv har det. Vissa dagar på jobbet är roligt och vissa dagar är lite tråkiga. Så när vi går och lägger huvudet på kuddarna, eller huvudet på våra kuddar på kvällen, då ska vi ändå få dem fri att våran kedja är så bra som vi kan. Hållbarheten, cirkulära och hållbarhetsplanen var ju också med, men man får inte glömma att när vi började fanns det ingenting som hette ekologiskt denim. Det är faktiskt tack vare ett möte i Stenhammarsalen uppe på konserthuset där vi bjöd in alla världens viktigaste denimleverantörer och sa att vi måste ha ekologisk bomull. Några sa ja, några sa vi tror inte på det, men så successivt hamnade vi i det området. Så
Men det vi valde då för att kunna sova gott på nätterna var att vi valde att göra vår produktion i Italien. Och Italien är ju en del av Europa och EU precis som Sverige är. Bara det ger ju ett visst skydd i att de som arbetar med produkterna har det bra. Jag brukar säga det, köper man liksom en produkt gjord i Europa och så drar man till Rimini på sommaren och så drar man fram solstolen och så går ut och sola sig i 2 veckor, man har lite semester, så finns det en väldigt stor chans att faktiskt någon som har gjort de jeans som du kanske tar på dig på kvällen ligger med sin familj på solstolen vid sidan. Och därför tror jag att det är liksom insidan som kommer bli mycket, mycket, mycket viktigare fram till folk. Vi vet vad de är gjorda och det känns väl bra. Och de är inte mycket dyrare, om de ens är dyrare än många andra jeans som är gjorda i länder där de garanterar att de som har gjort den jeansen inte ligger på någon solstol bredvid dig. Så det var liksom där vi började för 20 år sedan. Och det har ju utvecklats under åren. Och ett annat ord, det kommer också in lite på miljö, hur det här hänger ihop. För att vi har ju valt att hålla oss tajt kring Europa för att kunna ha den här kontrollen. Men vi blev kontaktade av en organisation som heter Fairway Foundation, så att vi skulle gärna vilja att ni var med på ett projekt i Indien. Och det var vi väldigt tveksamma till, för det var ju det vi inte ville. Vi ville liksom inte utsätta människor för det som de blev utsatta kanske på andra håll. Men det här handlade om ett levnadslönsprojekt. Och inte då betala minimilön, utan vi jobbar med vår ekologiska bomull, men vi hade då arbetare som fick en levnadslön. Och det är ju väldigt spännande, för det första för individerna, för om man åker till den regionen idag jämfört när vi började, så ser man asfalt på vissa vägar, det är fler barn som går i skolan, det finns mer mat på marknaderna och husen har liksom restaurerats, så att de börjar också få ett mer värdigt liv i sin vardag. Och igen, jag tror inte någon märker någon skillnad när man går in och handlar produkterna. Det är väldigt små marginalskillnader för att kunna hjälpa en människa i dessa länder där man har lägre lönekrav för att kunna leva bra. Men om vi kommer till miljöfrågan sen, ska vi kunna få ordning på den här miljöförstöringen som pågår, så måste ju hela världen vara med. Vi kan ju inte bara göra det liksom 10 miljoner svenskar och tro att det är bra, utan vi måste ju få de fattigare att bli rikare. För när de fattigare blir rikare, då är de ju inte den här desperationen av att hitta mat och till sina barn och allt sånt där, utan de kan ju också bli intresserade och läsa om problemen som finns. Jag menar, det är bara det här med alla våra återvinningsstationer vi har i Sverige, det finns ju knappt i världen. Vi måste ju få andra att lägga grön flaska i den gröna och vit flaska där och plast och papper. Så allt det där hänger ju ihop. Så det finns mycket att göra, och det är det jag försöker säga också, att det är ganska marginella skillnader för oss i västvärlden i form av kostnader. Om vi är noggranna med att titta vad är bakom produkterna vi köper. För det är också då lite grann på frågan innan, det är då företagen kommer ställa om, för då blir det ju en lönsam hållbarhet, och det är väl jättebra om folk kan tjäna pengar på att göra världen bättre. För några år sedan så var det nästan fult att prata om att man kunde tjäna pengar på hållbarhet, för det skulle nästan vara lite mer så här gåv, och det är din goda sida du håller på med, så skänker du lite grann där. Men det kommer inte vara så framöver. De som har en bra hållbar lösning som är lönsam är vinnarna i alla kategorier. Mig. Men jätteviktigt att ha med det här perspektivet också. Ja. Av att, båda kan jobba ihop, både det cirkulära och liksom människan bakom. Ja, men toppen. Jag tänkte, Andrea, du jobbar ju i byggbranschen. Skanska är ju ett gammalt företag som har släppt ut mycket genom åren. Hela idén har ju varit liksom cement och betong från start. Men ni har ju gjort en jätteresa i att tänka nytt och tänka om. Och då blir jag nyfiken på varför och hur började det egentligen, det arbetet på Skanska? Ja, det är ju en jättespännande och intressant fråga, och svaret kan bli väldigt långt, men jag tänkte fånga upp några saker som jag tycker och som jag tänker också är nära i tiden och som kopplar till det som både Josefina och Palle har varit inne på. Och jag tänker på vad vi på Skanska gör. Ja, vi startade som en tillverkare av betong, och det gör vi fortfarande, och vi tillverkar asfalt. Men vi gör ju så väldigt mycket mer, och det första man tänker på det är ju att vi är ett byggföretag. Vi bygger infrastruktur som vägar och tunnlar och broar. Och vi bygger byggnader, sjukhus, skolor, bostäder, kontor. Och vi är också utvecklare av både bostäder och kontor och stadsdelar. Och en viktig aktör i vår utveckling av vårt samhälle. Och så allt det vi gör, det påverkar ju samhällsutvecklingen. Det påverkar människorna, det påverkar ekonomin och det påverkar miljön.
Och vi har ett löfte och det är att vi ska bygga ett bättre samhälle. Och i det här bättre begreppet, ja, där blir också hållbarhet en väldigt tydlig del. Och en väldigt tydlig del av allt det vi gör och våra affärer. Och det blir tydligt att, jag tänkte fördjupa mig lite grann i det, hur vi inom då framförallt miljömässigt och klimatmässigt är så beroende av, våra leverantörer, våra kunder, andra partners för att vi ska lyckas. Mm. Och det som jag tycker är väldigt häftigt, som där Skanska fattade ett beslut om ett mål 2015 om att vi ska vara klimatneutrala. Och då ska vi vara klimatneutrala i hela vår värdekedja till 2045. Och det där är så viktigt, för det kopplar ju plötsligt då till att i värdekedjan, oavsett var materialet tillverkas och varifrån råvaran utvinns, så ska vi fånga upp de klimatutsläppen. Vi ska fånga upp det som sker i vår egen produktion och vi ska fånga upp det som händer, de klimatutsläppen som sker under drift- och förvaltningsskedet som våra kunder har ansvar för. Mm. Och den delen har vi fokuserat mycket med energieffektivisering och den typen av miljömål. Det vi lägger fokus på nu, det är de här andra två delarna kan man säga. Att faktiskt ta fram fakta på klimatutsläpp ifrån materialtillverkning, transporter och byggnation. Och därmed också hitta alternativ. Vad finns det för material, metoder som är faktiskt bättre ur klimatsynpunkt? Mm. Så lika väl som att vi gör kostnadskalkyler så gör vi också klimatkalkyler. Och det ger ju ett bra underlag och både att jobba med tillsammans med våra kunder men också med leverantörer att trigga och efterfråga en utveckling vad gäller klimatutsläppen. Mm. Och ja, jag tänker på det. Den resan har ju precis börjat skulle jag säga. Även om vi har räknat på klimatutsläpp i alla våra projekt de senaste åren. Så är det ju nu man verkligen känner efterfrågan efter de här materialen och metoderna. Mm. Och det kopplar ju väldigt väl till det här cirkulära. För jag tänker, du tog upp Josefina med en lång livslängd på produkter. Ja, det ligger ju väldigt mycket redan i våra produkter. Sen har vi börjat jobba med nyttjandegrad. Men när det gäller klimatutsläppen så handlar det väldigt mycket om men varifrån kommer materialen. Kan vi använda ett återbrukat material? Ja, då har det oftast väsentligt lägre klimatpåverkan. Eller ett material med hög återvunnen andel material. Mm. Så det finns ju nu grön betong så att säga. Det är ju märkbart. Alltså, det är ju verkligen en stor skillnad på vilket klimatavtryck det gör. Även om det inte är neutralt ännu. Ja. Men det är en häftig utveckling att se. Ja, och därför sker ju den materialtillverkningen med betongen. På asfalten finns också på samma sätt. Och cirkulär asfalt. Och också många av våra leverantörer som förflyttar sig i de här frågorna. Ja. Jag tänkte vi får släppa in Carl också. Du sitter ju där borta på din skärm. Men, det här med klimatkontrakt 2030 som alltså då Göteborgs stad har undertecknat. Vad är det och hur kommer vi att märka att då kommunstyrelsens ordförande Axel Josefsson har skrivit under det där pappret? Så först en kort kommentar om det jag lyssnar på. Det som är spännande nu tycker jag är att vi börjar se hur olika ganska skilda trender i samhället sakta börjar komma samman. Och nu mest uppenbart då så talar ju Palle då om konsumentledet här. Och mötet och attityd, värderingsförändringar hos människor. Och vad jag då kommer från mer är den underliggande förändringen på samhällsnivå av de mer så att säga möjliggörande systemen. Och de här börjar nu mötas, vilket är hoppingivande. Klimatkontrakt 2030 har nu Axel Josefsson signerat. Det är del av en resursmobilisering skulle jag säga på EU-nivå. Där EU nu har gjort ganska tydligt i nya kommissionären att man vill ta ett ledarskap internationellt i omställningen. Och vi ser ett påtaglig resursmobilisering av offentligt kapital på EU-nivå. Och då kommer frågan nu, hur ska vi på ett effektivt sätt
kunna kanalisera ner det kapital på den nivån så att det gör storskalig skillnad på marken i städer som Göteborg. Klimatkontrakt 2030 tänkt som en länk däremellan som ska hjälpa till att få det att ske. Och då handlar det ju dels om att få till storskaliga projekt som faktiskt kan göra skillnad, men också säkra att de projekten har förankring och legitimitet hos människor på ett bredare plan. Vi har ju blivit brända internationellt sett skulle jag säga av de motreaktioner vi sett de sista decenniet mot uppifrån och ner ambitioner. Mest uppenbart kanske då i Gula Västarna i Frankrike. Vi har sett aspekter av det i Brexit-diskussionen och även i USA. Och nu gäller det att vi får till ett möte här mellan de breda grupperingarna av människor och de underliggande systemen. Vad vi nu gör från stadens räkning är att och vi skriver in detta i klimatkontraktet, det är just att starta en klimatomställningsfunktion. Och min roll nu i staden är att leda och försöka operationalisera den klimatomställningsfunktionen. Och det är till en senare fråga, hur märker vi detta då? Och då försöker vi leverera kort två saker nu. Och det första är att utforma vad jag kallar en omställningsstrategi för staden. Så en beskrivning av vad är Göteborgs väg mot hållbarhet givet de specifika förutsättningar Göteborg har. Både historiska investeringar, geografiskt läge och annat. Så en strategi först. Och utifrån det, hur kan vi skapa en portfölj av insatser eller strategiska satsningar så att vi kan koncentrera stadens relativt begränsade politiska och administrativa kraft här mot ett antal strategiskt viktiga områden. Och här gäller det ju verkligen då att vi hittar ett vettigt och effektivt samspel mellan olika delar i samhället. Där de som jobbar i konsumentledet kan excellera i det de är duktiga på. De som jobbar i forskningen kan excellera i det de kan. Och Skanska som är väl en business-to-business-aktör kan bli duktiga på sin bit. Och att staden gör sin bit. För det, där vi tappar kraft är ju om vi alla är ute och rör oss i områden där vi kanske inte har förutsättningarna att, eller kompetens att göra ordentlig skillnad. Du Carl, alltså 2030 då ska Göteborg vara klimatneutralt. Och det gäller inte bara stadens verksamheter utan det är liksom hela rasket, även de företag som jobbar här. Är det rätt tolkat av det här klimatkontraktet? Det är det vi skriver i klimatkontraktet. Det formella nämndbesluten då handlar ju om, det är stads klimatprogram, säger vi att vi ska vara nära noll 2030. Det är ju jättesnart. Vi måste skynda oss. Jag tänkte att vi ska dels höra i chatten, inget där, men det har kommit en fråga till. Ja. En fråga till Skanska från Anna S. Och hon skriver så här. En fråga till Skanska. Ett område inom byggnadsbranschen som har höga CO2-utsläpp och svårt att göra någonting åt är ju cement. Vad gör ni mer specifikt? Då tar vi specifikt frågan då. Flygaska. Ja. Nej, men, och det är en jättesvår fråga för egentligen så skulle man ju ha en specialist. Det är ju ett av de specialistområdena. Jag tänker lite jag mig ut på svagis här liksom, med att försöka svara då som någon sorts semispecialist. Men vi har ju ett fokusområde att se hur kan vi utveckla betongen som produkt med att minska cement, med ersätta det med slagg till exempel, restprodukt ifrån förbränning. Kan vi använda andra typer av tillverkningsprocesser? Kan vi använda brukad cement till att fånga upp koldioxid? Ja, men det finns ju ett antal områden att utforska i detta. En del är ju också infångning av koldioxid och liksom den tekniken. Så att jag är inte riggad att svara på vart tar cementfrågan vägen. Jag vet bara att det händer otroligt mycket. Mm. Väldigt viktig fråga. Och den är en del i vårt färdplanarbete. Ja, men ni har ju ändå reducerat med 50% eller något sånt där i utsläppen i den cement som... Eller, vi har en betong där vi har reducerat klimatutsläppet med ungefär 50% genom de här olika åtgärderna. Mm. Men som sagt, vi har den andra delen kvar.
såklart. Palle? Nej, men jag, Carl, jag tyckte det var spännande det du pratade om, men jag har tyvärr missat hela, det, hela ditt projekt. Jag vill bara, jag tror det är jätteviktigt, och jag tror en sak bara som jag vill skicka med, som jag tror skapar möjligheter, för ska vi kunna göra en omställning bra, vi behöver göra den ganska fort, då behöver vi delvis hjälpas åt, men jag tror det vi kan bli bättre på, det är också att titta utifrån och in, vilka affärsmöjligheter ger det här Göteborg som region, för i min värld finns det bara en marknad idag, det är världen, det finns liksom inga landsgränser längre, det är jättesvårt för politiker att ta olika beslut lokalt när det strömmar in luft och vatten och sociala medier och sånt från hela världen, utan man får kanske titta på ett nytt sätt, och vi är ju ett bevis. Jag tror mycket på att både liksom kompetensen som finns i staden, men också möjligheterna att göra Göteborg starkare globalt, ska vara med i det här arbetet, för då ger det också både intäkter till företag, men som också ger skatteintäkter till kommunen och så vidare och så vidare. Jag tror det finns, ja, jättespännande. På den bara. Såklart, varsågod. Nu, hela mitt fokus, hela kärnan i det jag jobbar med nu är att se till att stadens förflyttning understödjer den väldigt snabba teknikskiftet som sker globalt och därmed det affärsförändring som sker globalt. Här har det dock rört sig väldigt snabbt. Jag har hållit på med den här frågan länge, bara för 5-7 år sedan. Så var det inte sant att påstå att näringslivets utveckling och hållbarhet gick hand i hand. I dagsläget så börjar vi kunna hävda att det är sant. Men det här har skett väldigt snabbt. Men nu har vi ju kanske börjat till och med se en situation där den stora begränsningen i omställningen är hur snabbt det offentliga kan hinna med och ställa om de möjliggörande strukturerna. Så jag är helt med på det, och då gäller det att hitta en kombination här mellan å ena sidan att respektera den tunga industristruktur som är så signifikativ för Göteborg och som har satt en historisk identitet och där den stora tunga utsläppen ligger. Och å andra sidan den framväxande kreativa konsumentindustri där kanske den stora jobbskapande kraften nu är. De här är ju väldigt olika förutsättningar. Och om vi kan få dem att gå i hand på ett sätt som Göteborg kanske aldrig riktigt har lyckats fullt ut, så tror jag det kan bli en fantastisk kraft i detta arbetet. Vi ska släppa in några till faktiskt. Vi har en film och en fråga. Och jag vet inte exakt vad jag ska göra för att få den att rulla, men det fixar ni. Ja. Det är en fråga från ett företag som heter Bruksspecialisten, och vd där är Jakob Sten. Och då ser vi vad han har att fråga. Hej, jag heter Jakob Sten. Jag är vd för Bruksspecialisten. Vi är en byggmaterialleverantör som säljer materialsystem till tegel- och putsfasader. Vi har under ett par år tid jobbat med att få fasadtegel cirkulärt. Och fasadtegel är ett uppskattat material. Vi använder det i nyproduktion, och det är ett historiskt väldigt använt material. En viktig pusselbit för oss var väl förra året när vi fick ordning på dels ett insamlingssystem och dels en återbruksproduktion av tegel. Så idag kan vi kan ta emot rivningstegel, vi kan rensa det och vi kan få ut en godkänd produkt i nyproduktion igen. Det jag funderar på, och det jag tänker panelen gärna får svara på, är två saker. Det ena är, vi verkar i byggbranschen, och har vi några andra branscher som ligger före här som har tagit större steg i omställningen och blir cirkulära? Och det andra som påverkar oss mycket, som jag funderar på, är de påverkansfaktorer som jag tror är jätteviktiga för oss. Det är att lagstiftaren ställer krav så att marknaden ställer om, eller att marknaden själv ställer om. Vad tror ni är den viktigaste faktorn som kommer påverka att vi blir cirkulära? Är det lagstiftaren eller är det marknaden? Okej. Vi fick en fråga här från Jakob då, om det finns någon annan bransch som en byggbranschen som har tagit större steg i omställningen att bli cirkulära. Han frågade också det här som vi har varit inne lite på. Är det lagstiftaren eller marknaden som leder och ja, ser till att det här mer cirkulära tänket blir verklighet? Josefina, om du börjar i den, är det andra branscher som ligger längre fram än byggbranschen?
Ja, det tycker jag nog. Det är alltid svårt. Det här är väldigt, det är faktiskt inte ett faktamässigt. Jag tror inte, jag har inte sett några mätningar så här på vilken bransch som ligger längst fram. Det snackas ju mycket om till exempel modebranschen och så vidare. Och där finns både bra och jättebra och inte så bra exempel. Men jag vill slå ett slag lite för alltså industriföretag i Sverige som tar rätt mycket steg också väldigt nära kopplat till digitalisering. SKF är ju ett exempel som du tog upp själv här, och det är just där man hittar pengar i att titta i en ny affärsmodell genom att man säljer en funktion istället för en produkt. Och då hittar man liksom pengar i systemet som både leverantören och de kan, själva kan liksom tjäna pengar på, som är möjliggjort genom digitalisering. Volvo kör stenhårt och det ser vi jättemycket. Vi har forskat tillsammans med Volvo i 10 år, har liksom knuffat och nu liksom vad händer här? Men det är mycket som händer, man möter det på många olika fronter. Och som exempel, det finns Sandvik, Electrolux, det finns många svenska industriföretag som jag tycker är väldigt intressanta, som gör mycket. Så de tycker jag är värda att lyftas lite eller där, och kolla de på den branschen. Ja. För det är det ganska... Det är ju det vanliga liksom. Det är pengarna som styr, och samtidigt så har man väl så att säga råd att utforska, eller man ser också att man måste ta plats på hållbarhetssidan. Så att det hänger ihop där. Mm. Andrea, ni som jobbar mycket med underleverantörer och sånt där också, vad ser ni? Vilka är det som ligger långt framme när det gäller cirkularitet just? Jag tänkte på den här omställningen, eller de här industriföretagen. Det finns ju några, alltså en del av dem är ju våra underleverantörer. Mm. Och där jag uppfattar det som att man testar olika sätt att ställa om, eller hur kan vi hitta modeller som är mer cirkulära? Skulle vi kunna, som ett exempel, om ta kylskåp, att man tittar på hur skulle man kunna leasa dem istället för att man säljer dem? Vilket ger det här incitamentet till att det ska vara en produkt som håller över lång tid. Och går den sönder, går den att reparera och byta en detalj istället för att göra om hela. Vi har också den typen av företag som bruksspecialister som då tittar på, kan vi hitta ett återbrukat material som vi kan sälja? Eller tillverkare. Vi har ett kul initiativ tycker jag i ett projekt uppe i Stockholm där det är en ombyggnation och där man har 50 dörrar som har demonterat, och vår dörrleverantör har utlyst en tävling. Man har sagt att där man säger att de här dörrarna är inte enligt den standarden och vi kan inte använda dem så som de är. Men vi ber studenter komma med idéer. Hur kan vi ta vara på de här dörrarna? Ska de bli dörrar igen eller ska de bli något annat? Och jag menar på att här lär vi oss. Men den här liksom strukturerade omställningen, där är vi inte. Utan det handlar om projekt och lärande för att tillsammans hitta hur gör vi det här. Mm. Så det är många, många olika projekt och piloter som är ute där. Ja. Jag tänkte på det här, den frågan som Jakob hade om det är det lagstiftning eller är det konsumentmakt? Alltså Palle, ni känner ju, eller är ju nära konsumenterna verkligen. Vad tror du? Behövs det liksom lagstiftning för att driva på den här processen? Lagar är väl bra om de är bra. Om problemet med lagar på en marknad, en global marknad, det finns för många länder så det går inte att göra en lag som gäller i hela världen. Lagstiftarna kanske ligger lite efter också, för liksom rörelsen som händer går ju så mycket, mycket fortare med alla sociala medier. Så det är spännande då. Det positiva om det finns någonting med pandemin är ju att det som var på gång för några år sedan, det här liksom omställningen och tänket, framförallt hos de yngre generationerna, har ju eskalerat under det här året. Och vi har hållit på i 20 år, de första 15 åren var det ingen som brydde sig om att våra jeans var de mest hållbara jeansen. Successivt börjar konsumenten förstå det och förstå vikten, men det intressanta som har hänt bara de senaste 12 månaderna, det är ju att liksom inköpsorganisationer vill se ditt hållbarhetsdokument innan de vill titta vilka produkter du erbjuder. Mm. Det är väl där jag tror nu, det är därför jag tror den stora förändringen är framför oss, för det är trots allt så konsumenten kan ju bara köpa det som finns. Finns nu rätt produkter att välja mellan, så kommer de andra få det lite tuffare. Det är väl svaret på frågan. Så jag tror det är helt konsumentdrivet, marknadsdrivet.
eftersom det, är, det, liksom, det sker runt hela världen. Och det intressanta är också just sen pandemin kom in. Detta har ju varit en sån västvärldsfråga innan om hållbarhet och sånt där. Nu märker man ju att även alla har ju drabbats av pandemin. Alla förstår ju på något sätt, kan jag göra saker bättre så vill jag göra det. Vare sig du bor i Indien eller i Indonesien som är en av våra snabbast växande marknader. Jag är jättechockad, jag trodde aldrig vi skulle sälja något i Indonesien. Men det finns tydliga människor, unga människor där som har samma liksom, värdegrund som man har i Sverige eller USA eller i Japan och sånt där. Och det är ju den här rörelsen som är så sjukt intressant. Och hur? Carl, har vi med dig fortfarande? Ja, men bra, för jag ser dig inte, men det, jag hör dig väldigt bra. Hur ser du på det här med lagstiftaren eller marknaden som driver i de här frågorna? Vad tror du? Alltså, utmaningen är att vi står vad man kallar systemförändring. Och definitionen av det är att väldigt många olika saker måste ske samtidigt. Och jag kommer tillbaka till min fråga tidigt då. Hur kan vi lära oss att så väl som möjligt gå i takt? Och då skulle jag dra detta lite då åt att vi måste bejaka konsumentintressena och de positiva arbeten som görs i det ledet. Men vi får inte tappa fokus på att vi simultant måste ställa om tunga, kapitalkrävande underliggande industriprocesser. Så även om bomullen är hållbar så transporteras den på båtar som används av fossila bränslen, och då måste vi ställa in fossilekonomin. Och här gäller det, tror jag, att hitta rätt balans där vi fortsätter bejaka unga människors intresse i hållbart mode utan att för den delen få dem att tappa bort opinionsbildningen kring omställningen av den tunga industrin. Och bara för att sätta storheterna här då, om du tittar på Göteborgs utsläpp så är de ungefär 2,5 miljon ton. 1 miljon ton av det är de fossila och petrokemibranschen. 1 miljon ton är transporterna som indirekt är samma sak. Så det är sådana enorma volymer av de här. Och de är extremt kapitaltunga. Vi talar om hundratals miljarder eller om den biten. Och där har du ett väldigt, väldigt nära samspel mellan lagstiftning och teknikutveckling. Mm. Ja, men spännande. Ja, just fina. Jag tänkte bara en kommentar på det här med lagstiftning och marknad. Mm. En tanke som jag har i alla fall, det är ju också det här med tiden. Mm. För att vi har liksom en, vad ska man säga, än så länge så har vi en lyx så att säga. Det börjar ju att vi kan styra, vi kan låta marknaden styra och så vidare. Men ju kortare tid vi får på oss på att förändra, så finns det ju en risk att man bara får knö in lagstiftning, regler, begränsningar för att liksom det är så, de här effekterna som vi inte, fortfarande inte ser så mycket av, de kommer att bli mycket, mycket tydligare, och då kommer det verkligen att bli efterfrågan på att göra på någonting. Precis som vi har gjort i pandemin. Liksom man bara gör grejer, bara stänger ner vad man nu är, man till slut kanske får göra då. Mm. Det brukar jag säga till företag att det är liksom använd, nyttja det här nu, för det är liksom en möjlighet som vi har nu, men vi har inte den i evighet, den möjligheten. Liksom. Och då finns det ju en risk att lagstiftning och annat kommer in som inte passar in i vad företagen vill, men som bara är en nödvändighet under en tid. Liksom. Så det är väl 2030 är ju, alltså om vi ska vara klimatneutrala i Göteborg, det är ju väldigt, väldigt snart, helt enkelt. Men jag tycker det är en väldigt spännande, att nu finns det ett fönster faktiskt att jobba väldigt aktivt i de här frågorna. Vi hade någon chattfråga också. Ja, det har kommit in lite grann här, och bland annat så skriver Bo Norman att cirkulär ekonomi ändrar affärsmodeller. Fordonstillverkare har ju tröttnat på bildelar som går sönder eftersom de själva får ta kostnaden när de nu allt oftare hyr ut fordonen istället för att sälja. Mm. Så en kommentar. Det är mer en kommentar. Men det är ju, vi har ju varit inne på det kring just det här med att... Sen vi jobbar ganska mycket med dem i projekt just kring hur man designar produkter för att... Eller komponenter och hela produkter för att det vi kallar för framtidsadaptivt. Det vill säga att designa någonting så att det kan leva över lång tid och också baserat på förändrade krav och förutsättningar och sånt. Och det är fordonsindustrin är väldigt intresserad av.
att se hur man kan göra. Jag tyckte ju det här som André var inne på också med kylskåp som leasas. Alltså, om man tänker hela vitvarubranschen, alltså, det är ju verkligen jättespännande perspektiv. Men vi har ytterligare en film som vi ska köra med en fråga. Ja, vi släpper in Karl alldeles först. Förlåt. Jag tror det är väldigt viktigt här att vi hittar ett samspel där vi kan samverka på ett vettigt sätt. Och här ser jag en möjlighet för modeindustrin som är så konsumentnära. Att inte falla in i fällan som mode som individualistisk självuttryck. Utan också hitta koppling mellan det och den politiska mobiliseringen. Där du så ena sidan kan handla på hållbara kläder. Men inte låta det bli en motsägelse till att också engagera politiskt för att få till de bredare omställningarna. För ibland har den kommit i ett motsatsförhållande. Det tror jag är spännande om vi kunde komma bort om det. Har du någon kommentar direkt? Nej, men det är liksom... Överhuvudtaget så handlar ju livet om att både ge och få. Jag tycker om fler är med och ger, då behöver man inte ge så mycket. Om en ska dra hela lasset blir ganska mycket. Så jag tror ju på liksom, det är människor som gör skillnad. Bra idéer har vi alla varje morgon, men att de ska bli någonting, det är vi människor som gör det. Så att det är klart, det tycker jag, det är lite mer för mig en självklarhet. Så att. Ska vi köra film? Vi har ytterligare en fråga då från Patrik Fagerström som är vd för Tank Clean AB som också har ett företag, ett dotterföretag som heter Wasty. Ja, Patrik undrar alltså vad kommuner och regioner och liknande, vad gör de här myndigheterna för att lyfta den ekonomiska frågan? Och alltså att, vi har ju varit inne på det lite grann kring det här med kan man göra en hållbar affärsmodell så då är man på banan. Men vad gör kommunerna för att understödja det här och satsa då just på hållbar utveckling? Det låter som en fråga till Karl, tycker jag. Ja, det mest uppenbara exemplet i dagarna var ju då hur Alf Enqvist var ute i DN och GP tidigt i veckan och drev att vi måste stärka eltillförseln till Göteborg för att process- och petrokemiindustrin ska ha en chans att ställa om. Och jag tror det kommer vara städers väldigt viktig del här, speciellt industristäder som Göteborg, att säkra den grundläggande infrastrukturen då som möjliggör att petrokemibranschen och bilindustrin i vårt fall kan ställa om. Återigen då, det globala teknikskiftet som är oerhört positivt går väldigt fort. Men det är också kopiöst kapitaltungt, investeringar i petrokemi och plastindustri. Och det får också då följdeffekter där vi får ett väldigt effektbehov i städer som Göteborg som vi måste godose. Det är så en förutsättning för att den underliggande industriprocessen ska kunna göra sig av med sina utsläpp. Så att konsumentprodukterna i sin tur ska kunna göra det. Så jag tror det kommer vara en huvudsaklig uppgift, alltså att säkra den grundläggande infrastrukturen. Sen kan vi förstås gå vidare då i upphandlingar, inte minst vad gäller byggprojekt och sådant. Och försöka få till de möjligheter som Skanska till exempel behöver för att kunna komma fram med sina produkter. Men jag tror hela tiden det handlar om ett möjliggörande här. Där vi nog också måste vara realistiska i vad vi har kompetens och resurser att faktiskt kunna driva. Just det här med upphandlingar, Andrea, hur tänker ni kring det? Hur jobbar ni med det? Jag blir så glad när jag hör Karl säga det här, för det är ju en otroligt viktig drivkraft och liksom att rigga både att rigga affären på rätt sätt, det vill säga att ge möjligheter för att vi ska att vi utmanas att leverera det vi kan och på spetsen av det. För det finns ju ett antal spetskompetens och projekt som vi har idag. Och vi ser redan nästa generation av det. Men man behöver efterfrågan på det och ställa de tuffa kraven. Men också ge möjlighet att vara med i, så att det går att leverera på det. Jag tänkte på det här med just små och medelstora företag. Hur ska de som inte har varit inne i det här cirkulära tänket ännu, hur ska de ta sina första steg? Har ni några konkreta saker att komma med? Josefina? Nej? Nej, men jag fick den frågan från en amerikansk tidning förra veckan. Och jag tror att det måste vara
ärligt uppsåt för det första. Det måste vara menat och därför måste liksom det komma från ägare och styrelsen. Det är där det måste liksom ligga där. Det måste vara en punkt på agendan varje möte. För det tar tid att ställa om. Och ställa om till hållbart kan ju kräva att du behöver byta produktionsland. Eller det kan massa stora beslut. Och sen så måste du genomsyra hela organisationen ut till din konsument eller din kund. För du behöver ju också få lite hejarop från någon som gillar dina grejer och vill köpa produkten. Så jag tror du måste genomsyra hela företaget på alla nivåer. För jag tror det är så tufft. Nu vet jag inte, för vi har ju aldrig ställt om. Men jag kan bara tänka mig när jag pratar med andra. Det är klart. Nej, men jag vet inte, liksom så här på en mellannivå. Jo, men jag vet inte, min chef tycker inte det är så viktigt. Alltså, bestäm er. Och jag bara uppmanar folk, gör det och titta på goda exempel. Kopiera. Det är väl det bästa. Allt vårat ligger på hemsidan i våra rapporter. Man kan läsa exakt hur vi gör. Det vill bara göra likadant. Kan ju hitta på ett annat namn, kanske på produkten bara. Det kan vara bra. Ja. Ta inte nudie jeans. Nej, men just att ta de här goda exemplen, det är ju ofta en framgångsfaktor. Josefina, du... Ja, jag kan bara instämma vad det du säger, Palle. De goda exemplen är det vi jobbar stenhårt på att försöka stötta så att det kommer fram flera sådana goda exempel. Och hittar vi sådana så är vi jätteglada för att kunna sprida dem. Och jag tror också väldigt mycket på att bara börja göra någonting. Och dels här som du säger, det är väldigt svårt att göra någonting om man inte har liksom ledningen behöver och ägarna behöver. Och det är en möjlighet i mindre företag. Därför att de är liksom, det går snabbare på många sätt, beslutsvägarna är kortare. Så att där finns, vi jobbar jättegärna med den typen av företag för det är enklare att faktiskt få fram goda exempel på så sätt. Så det är ju en grej. Och sen att bara börja testa, för det är då man hittar möjligheterna, det är då man lär sig. Så man behöver liksom inte få panik för att gud vad jobbigt detta är, utan bara börja och prova. För om man inte börjar prova, då händer ingenting. Så det, den Nike-grejen, just do it, är viktig. Och sen så känner jag också det här som du säger, bara bestämma sig. För det här lite så här, varför ska vi göra detta och där. Nej, då åt det var då. Då finns det andra som kan ta er plats på marknaden. Ja. Lite så alltså. Många cirkulära affärsmodeller kommer inte fångas inom ett företag, utan kommer ligga mellan företag. Ta ett sådant exempel som Borealis som har plastproduktion i Stenungsund. Ett par miljarder in i en ny kemisk plaståtervinningsprocess där skulle kunna ta bort 200 000 ton i koldioxidutsläpp från Säve kraftvärmeverk. Men det cirkulära där är mellan insamling i bostäder, Renovas hämtning av plasten, uppkörning till Stenungsund, omvandling till olja eller bränslen och bränslen in i flygplan. Och detta sätter ju ett nytt ansvar på organisationer som Västsvenska Handelskammaren, men även teknikparker och även kommuner, att bistå i att skapa den så att säga samlande infrastrukturen. Att ta den här sortens samtal vidare från att vara breda diskussioner till kanske allt mer produktiva prototypverkstäder. Så det är inte... Ja, bestämde för att göra det. Men utifrån det kommer sen en fråga. Okej, vad är vår del i detta? Vad är vår strategi för att nå detta? Och det kommer inte vara samma sak för ett konsumentföretag, som ett byggföretag eller som en komponentföretag. Och alltså när Göteborg då går in i det här klimatkontraktsarbetet och mer operativt, vad erbjuder ni någonting till företag så att säga när det gäller konsultverksamhet, eller vad kan det vara som ni, när ni har direktkontakt då med näringslivet, vad är det de får och vad ni jag försöker ger? Göra, jag är väldigt ödmjuk inför utmaningen att säkra framdrift i stora organisationer. Göteborgs stad är ju 55 000 personer. Så du måste välja vad du går in i, tror jag. Och mitt fokus då i klimatomställningsfunktionen är att kan vi hitta ett antal strategiska satsningar där vi tror att vi från stadens sida kan säkra momentum i till exempel då att påtagligt höja ambitionsnivån i att bygga nollutsläppsbyggen. Om vi kan få till det utifrån den offentliga sidan, då skapar vi en möjlighet inte bara för Skanska, utan för en mängd olika komponentleverantörer,
konsultleverantör att komma in i det nya affärssystemet. Jag tror vår roll där kommer nog framförallt vara att skapa öppningar för nya affärssystem att utvecklas. Men att få de affärssystem på platsen och kommunicera vikten av dem till medborgarna, där behöver vi er hjälp. Ja, det är ju ett samarbete. Jag tänkte på, vi i Göteborgs stad har ju, bygger ju en förskola nu med, som ska vara då så nära klimatneutral som möjligt. Och det är ju väldigt mycket ett forskningsprojekt tillsammans med näringslivsaktörer på olika sätt. Och det är ju ett litet men viktigt exempel, tror jag ändå, på att hur vi, ja, att det här med att driva de här projekten framåt och lära sig att det, och lära sig i samspel så. Hade vi någon mer från... Ja, förlåt, Karl. När du går från forskning till storskalig implementering som detta handlar om, då kan man inte glömma riskaspekterna. För ibland går det bra, ibland går det inte bra. Så är det i alla branscher, inte alla företag lyckas. Och jag tror en viktig aspekt i detta, inte minst när vi talar större aktörer som Skanska, som har mycket riskkompetens, är att också hitta en konstruktiv dialog om vem ska ta vilka risker i det här projektet. För vi kan inte ha en situation där kommunen ska ta alla risker. Utan vi måste förstå, vad ska vi ta risk på och vad ska ni ta risk på? För det är då vi kan gemensamt flytta gränsen för vad som är möjligt. Ja. De som vill in, vill du? Nej, men jag kan bara hålla med. Och just det här att vi är ju fortfarande i det här att vi har de här olika pilotprojekten. Eller där vi lär oss mycket, som den här förskolan. Eller vi har småhus som vi bygger klimatneutralt, eller kontor. Men där lär vi oss. Och det handlar om den här att hitta vägarna fram ihop med beställare, riskfördelningar, men också med våra leverantörer och andra aktörer. Hur kan vi göra det här tillsammans? Och det är nytt, skulle jag vilja påstå. Vi har ju jobbat väldigt mycket för att få upp en annan process. Och nu ska vi liksom ta nästa kliv i den. Och det är ju väldigt, väldigt spännande. Mm. Och jag gillar verkligen den ansatsen att det finns en öppenhet i branschen och emellan aktörer att dela med sig av vad vi lär oss i de här pilotprojekten. Mm. För det behöver vi. Mm. Både i Göteborg och Västsverige och i Sverige och världen. Mm. Hur ser det ut i chatten? Jo, vi har två stycken frågor där och en är ju riktad då till Karl. Och det är Cecilia Hornö Eriksen som skriver: hej, kan du förtydliga informationen gällande klimatkontrakt 2030? Innefattar det att all verksamhet som inom Göteborgs stad, det vill säga alla varor och tjänster som ni upphandlar, ska vara klimatneutrala 2030? Ja, Karl. Är det så? Det som gäller här, det är ju då nämndbesluten och kommunfullmäktiges beslut. Och då är det ju produktionsutsläppen inom Göteborgs stad som vi talar om. Och då brukar man generellt exkludera det som kallas the tradable sector, vilket då skulle vara raffinaderierna. Och då skulle du också exkludera konsumtionsbitarna. Det vill säga, när jag köper ett par jeans här så kommer det släppa ut på transporten från vad du odlar bomullen. Så då brukar man ha en liten sån smalare. Här finns det, skulle jag säga, en viss tvetydighet som nog kan vara bra. Och utifrån mitt perspektiv så är det bara ett enda fokus detta handlar om. Och det är att göra så mycket vi bara kan så snabbt som möjligt. Och jag tycker det är det som väljarna ska hålla oss ansvariga för. Hur mycket det bara går så snabbt som möjligt. Och därför är det väldigt viktigt, för att komma tillbaka till det politiska, att väljarna kräver ansvar här. Hur går det? Hur går det? Vad gör ni för att det ska gå bättre? För utan det ansvarsutkrävandet så kommer det inte vara möjligt att få till en sån här tung omställning. Så ställ högre krav och driv era konsumenter att ställa högre krav. Högre krav. Ja, är det någon som vill kommentera på högre krav? Nej, jag tänker på den här portugisiska ungdomarna och barnen som har stämt bland annat Sverige och ett antal EU-länder för att vi inte når, eller våra planer är alldeles för luddiga för att nå Parisavtalets mål. Mm. Och det tycker jag är väldigt, väldigt intressant, därför att dels så kan man ju tycka att det är ganska sorgligt då att Sverige och andra länder försöker att
får den här frågan nedprioriterad och inte har lyckats med det. Men sen är det också väldigt intressant om det utfallet är en sån sak. För där handlar det ju verkligen om att väljarna utkräver svar och ställer krav på olika länder. Vad gör ni för någonting? Mm. Så det finns ju konkreta exempel på det, och det, jag hade gärna sett det svaret också. Ja, det ser ut så. Ja, det andra frågan som vi har fått in är från Robert Jakobsson. Företag och ekonomer har styrt på tillväxt. Detta mätetal förutsätter oändliga resurser. Vad finns det för enkla mätetal att styra på som driver på åt rätt håll? Hållbarhet istället för tillväxt? Ja, det är en intressant fråga. Hur ska vi se på det? Är det då antal ton, eller vad är det man styr på då? Det är just fina, du verkar... Jag håller ju helt med om den här. Så tillväxt är ju ett mått som vi inte... Det kommer inte att hålla i längden. Och det finns även forskning på det. Att det är inte... Alltså det går inte, det är inte förenligt med hållbarhet. Just därför att det utarmar resurserna i längden. Finns mycket forskning på detta. Och det finns ju sätt att göra det. Och det som vi har pratat om handlar ju just om att... det är väl rätt sagt... Delvis kan vi ju jobba på det genom att nyttja resurserna mycket bättre. För att man ser ju när man börjar jobba med det, så ser man ju vilket enormt slöseri vi lever i på alla möjliga sätt. I produktion, och spelar ingen roll hur mycket vi håller på med lean production och alltihopa, och produktionsekonomi, och spara pengar på det. Och det finns ju mycket spill som helst liksom. Och i många olika branscher, och hur vi nyttjar allting vi har är ju ett otroligt slöseri. Men det spelar ingen roll, även om vi skulle bli väldigt mycket mer effektiva på det, så kommer inte det att räcka, utan vi kommer ju behöva över längre tid, den kommande 80 åren eller så, leva på ett annat sätt än vad vi gör idag. Och det finns ju, jag är inte expert på det, för jag är inte nationalekonom, men man tittar ju på vilka mått kan man använda istället, och Världsbanken tittar på detta, och andra aktörer. Och det finns ju också länder, tror jag, som även har tittar på just det här med hur mäter man istället. Men det är ju en enorm omställning att få till detta. Men bland annat tror jag att man kan få lite inspiration i Finlands handlingsplan för cirkulär ekonomi, där man liksom, kanske inte riktigt, men där man har berört en del av de aspekterna. Så det kan jag tipsa om, kan man titta i då. Ja. Finland är en inspiratör. Carl, ville du in? Jag tror inte att mätfrågan är så relevant. Den viktiga frågan är: hur skapar vi en känsla av meningsfullhet hos människor som inte är kopplad antingen till konsumtion eller till vissa sorters jobb? Alltså, i dagsläget vinner du val inte för att du har hög tillväxt, utan för att alla har jobb och känner att det går bra för dem. Och tillväxt är bara sättet att säkra att de får jobb. Så jag tror det är där vi måste bryta den, där vi hittar livsstilar och sätt att se på sig själv som inte är så kopplad antingen till konsumtion eller till den traditionella arbetsmarknaden. Mm. Och där tycker jag, alltså det känns ju som att det finns en sån att det finns en medvetenhet och en önskan om en annan sorts livsstil från väldigt många unga, framförallt alltså, där man värdesätter lite andra saker. Coronan har ju haft det då goda med sig, det är kanske enda goda, att man faktiskt börjar uppskatta liksom det som är lite närmare, en annan form av att leva. Andrea, du var det här är ju en jättestor fråga, tänker jag, och också bara för att nyansera det, och det som ligger nära i tiden utifrån vårt perspektiv, det är ju ändå att vår bransch, vi genererar en tredjedel av Sveriges avfall, och i ett kortsiktigt perspektiv, även om vi liksom behöver ställa om ytterligare, så är det också en oerhört viktig fråga, och där vi kan göra skillnad här och nu. Så jag vill ändå poängtera det, att visst, vi har jobbat med att utveckla våra processer och så vidare, men vi i vår bransch har vi mycket kvar att jobba med det, och att ta vara på, inte låta så mycket bli avfall, utan faktiskt kunna ta vara på de resurserna. Och det är både upp till branschen, men det är också upp till lagstiftning och hur vi tolkar vår lagstiftning för att få förändring i det.
Och beställare naturligtvis. Absolut. Ja. Mm. Men jag tycker det är så spännande när man börjar tänka liksom det här med att en byggnad som finns är liksom en resurs. Alltså när det tänket börjar komma in och liksom allt vi ser omkring oss är en resurs och inte något som man bara slänger i en deponi någonstans eller vad det nu kan vara. Det är ju då, alltså jag tror den tankevändan, och det är kanske det som Karl är inne på också, just det här med att med livsstil och med vad är det för värden man ser som man vill ha i världen då. Hade du någon fråga till? Ja, det har kommit in en kommentar, framförallt att vi har inte hunnit diskutera så mycket kring social hållbarhet. Nej. Och sen har vi, och ja, vi kan ta den. Ja, social hållbarhet. Palle, ni har ett projekt sen några år på Nordi som heter Bloom. Det är ett exempel på, som jag tycker är väldigt gott på just det här med att tänka socialt hållbart. Berätta. Nej, men alltså det handlar ju om man pratar mycket om så här användarvänlighet och sånt där när man pratar ju liksom ut och teknikföretag och sånt där, men det vi tänker ju också lite grann på, ska vi vilja vara kvar i Göteborg, ska man må bra av att bo i Göteborg, ska flera vilja investera i Göteborg, så är det ju liksom många pusselbitar som behöver vara på plats. En är ju att vi behöver ju ha liksom arbetskraft. Jag har ju inte tänkt jobba ihjäl mig, alltså jag har ju någon gång ska gå pension, och då vill jag ju att någon ska kunna ta över min stol och driva våran dröm vidare. Och tittar man idag hur liksom det ser ut, så är ju Göteborg ganska segregerat, och då kan man ju antingen välja då att sitta hemma och så tänker man så är det så, och de som har möjlighet att flytta till Hollywood och lite grann så där. Eller så har vi med den här frågan i den stora frågan och så försöker vi lösa det, för det är jag helt övertygad igenom om att alla ger lite grann så kommer den här staden bli mycket mycket bättre. Jag brukar prova ibland på spårvagnen och säga god morgon till folk som sitter på vagnen. Jag lovar det att deras dag blir lite bättre än om man inte gör det. Eller de ger ett leende och så vidare. Och då var det en kompis till mig som sa vid ett tillfälle att vi har ett område där vi har problem med åttondeklassar och de känner sig väldigt segregerade, de känner sig inte delaktiga i våra stad, och då pratar vi om en kvart från där jag bor liksom med spårvagnen då. Kan inte du hänga med mig dit upp? Och så gjorde jag det, och gör en lång historia kort, det ledde till att hur är det bästa sättet när man går i åttan, det är ju den perfekta åldern att få människor att känna sig delaktiga. För ena dagen, jag är själv en niondeklassare nu då, men han var ju åtta då. Ena stunden vill han krypa upp i knät och är den minsta människan i världen. Och andra sidan är på väg ut i vuxenvärlden och du farsan, du är bränd och allting sånt där. Men liksom det är där vi kan påverka dem. Jag har gjort några sådana projekt när jag bodde i Skåne tidigare. Det vill säga att knuffa folk i rätt riktning, känna att de är behövda. Vi behöver ju alla ungdomar. Vi vill ju säkerställa att de klarar liksom gymnasiekompetens och de kommer ut så att de kan söka alla de här jobben som alla de här projekten pratar om ska ge. För hittar inte företagen liksom de som ska göra det, då flyttar man ju någon annanstans. Och det här var då ett praktikprojekt som gjorde då att vi fick i uppdrag att hitta 80, det var väl 80 ungdomar, 80 praktikplatser runt om i Göteborg. Men inte den här gamla traditionella, utan här är du får jobba hos din farsa eller du ska vara där, utan det var liksom människor som skulle få vara med på det här projektet, företagen som skulle vara med på det här projektet skulle ge 4 dagar av sitt liv till en kille eller tjej sen 28 som inte kände sig riktigt, riktigt välkommen i våran egen stad. Och fantastiskt. Det största problemet som hände, det var faktiskt att 2 företag fick ingen praktikant. För vi hade fler företag som vi hade sagt. Och jag blev, herregud, nu måste jag ringa. Vadå, Palle, vi har ju förberett för att ta emot praktikant. Nej. Och hela det här projektet handlar ju om att det är en del av skolarbetet. Man ska först som elev få titta, googla alla företag. Man får skriva ett CV och man får liksom träna på att söka ett jobb. Man skickar in det företagen tillsammans med klassföreståndaren valde ut respektive elev. Eleven fick då vara på platsen måndag till torsdag. Och under den processen så fick man också förbereda tillsammans med sin handledare och skolan en presentation. Då fick vi låna faktiskt era lokaler här på fredagen. Då kom alla elever och fick upp på scenen och presentera för sina lärare, sina klasskompisar, till och med sina föräldrar. Vad har de fått vara med om den här veckan? Mm. Och
det är inte jag som säger, utan det är faktiskt andra regioner i Sverige som håller på att titta på det här. Och det finurliga är det, och det andra du behöver göra, det kostar ingenting, du behöver bara ge din tid. Och det vill säga, absolut, det absolut bästa integrationsprojektet i Sverige, hävdar vissa andra. För du behöver bara ge tid, det kostar ingenting. Och jag vill ge två snabba exempel. Det ena är två individer som kom ursprungligen från Somalia, praktiserade på handelskammaren. Jag och min praktikant hade som uppdrag att arrangera fredagen. Så på måndagen kom vi hit för att titta lite grann på scen och teknik och så vidare. Då kommer han som var handledare på handelskammaren och sa: Palle, det här är helt otroligt. Vet ni vad som hänt? Och nej. Och jag visste inte det här själv, så han handlade. När jag kom till jobbet idag och skulle läsa vad är det som hände på handelskammaren, då stod det somaliska delegationen som har kommit från Somalia, varit i Stockholm, skulle tydligen vara i Göteborg idag. De här två killarna fick sitta med. Och de hade gått hem till sina föräldrar och sagt: mamma, när jag ska bli stor, jag ska jobba på handelskammaren och representera ditt och mitt land. Alltså, och det menar, knuffar vi bara några få i rätt riktning istället för att säga att polisen knuffar in dem i häkte, så kommer vi få en jättetrygghet på stan, kreativiteten som vi behöver för att skapa. En annan tjej praktiserar på något så tråkigt som parkeringskontoret, jag vet inte ens om det heter så, men de har ansvar för liksom parkeringsplatser. Hon fick när hon kom 20 000 för att smycka parkeringen i det område där hon bodde. Alltså för år framåt när hon går förbi där så kommer hon känna att det här har jag gjort för staden. Under veckan fick hon faktiskt 20 000 kronor till, för hon tyckte det var en himla bra idé. Mm. Och det enda företagen gav, det var 4 dagar mellan 9 och 3. Ja. Och kan vi göra det här tillsammans, så tror jag också vi får, och resultatet av det här var ju inte bara att det var bra för eleverna då och staden. Företagen känner sig tomhet efter. Vad är min praktikant? Vad är vårt det här gemensamma rörelsen att göra Göteborg bättre? Mm. Och så kom corona, så nu tyvärr har det då blivit inställt då, men ja. Skitbra idé. Tillbaka igen får vi väl tänka att det blir i höst. Nu är alltså det här, det, precis som klimatförändringarna, så går det här väldigt, väldigt snabbt. Och nu närmar vi oss ett slut, och jag tänker att vi har pratat om hur bråttom det faktiskt är att ställa om. Vi har pratat om alla möjligheter som finns att ställa om. Kring det här med att mäta, är det bra eller dåligt, eller är det där man ska lägga krutet? Alla kan börja. Det är väl det som jag verkligen tar med mig i detta. Att det är viktigare att börja nu och köra igång. Så kanske det blir fel på vägen, men det finns bra exempel att titta på där ute. Och det är faktiskt väldigt viktigt att vi gör det. Och det här är för företagen en överlevnadsfråga när det gäller om man vill ha någon arbetskraft i framtiden, om man vill då slippa en väldigt tvingande lagstiftning på sikt, så är det dags att köra igång om man inte redan har gjort det. Och med det så tänker jag att jag säger ett jättestort tack till panelen. Tack Carl som var med på länk också. Andrea, Palle och Josefina. Tack Jana för gott stöd, och jätteroligt att så många var med och tittade. Och som sagt, glöm inte att kolla på vår hemsida, så får ni lite mer tips om till exempel elektrifiering, som vi också varit inne på jättesnabbt. Hur ska vi få tillräckligt med effekt för att kunna ställa om i Västsverige? Det kan ni få veta mer om den 21 april. Och även Carbon Trust då, den 15 april. Tack för idag. Ha en bra dag. Hejdå.